Den svenska försäsongen är ökänd som den kanske längsta i världen. Faktum är att det bara är Finland och Islands motsvarighet som kan mäta sig i längd mot den svenska. Den 9 januari äntrade de svenska mästarna AIK Skytteholms IP inför fyrverkerier och tusentals supportrar. Det var årets första träning, nästan 4 månader innan Allsvenskan startar. I princip alla svenska klubbar har svårt att maximera träningen under det kalla vinterhalvåret i Sverige. Dåliga planer och dåligt väder ställer till det i förberedelserna inför säsongen. Just det kalla vädret påverkar spelarnas fysiska förmåga negativt då det kräver försiktighet i träningen för att motverka skador. Det finns också en hel del andra faktorer som försämrar fotbollsträning i kyla. Det krävs mycket kläder, försämrad känsel, risk för sjukdomar och det krävs längre uppvärmning. Just dåliga träningsfaciliteter är en stor förklaring till den långa försäsongen. Det krävs helt enkelt fler träningspass för att nå önskat resultat. Ett likvärdigt pass på bra planer i bra väder kanske motsvarar 2 träningspass med de förutsättningar som vi har här i Sverige under vinterhalvåret. Likt de andra lagen i Sverige har AIK ett inplanerat träningsläger på varmare breddgrader. De regerande mästarna beger sig för 5:e året i rad till Dubai. Ett läger i absoluta världsklass med helt andra förutsättningar än vad vi har i Sverige. Vid månadsskiftet mars-april drar äntligen Allsvenskan igång igen och sträcker sig till början av november.